Är du redo? Jag är redo. Pour over eller espresso? Pour over. Favoritprocess? Tvättad. Mjölk eller plantbaserat? Mjölk. Iskaffe eller cold brew? Iskaffe. Och då tänker du iskaffe som receptet säger på iskaffe om du googlar iskaffe med mjölk, socker och gammalt kallt kaffe från Alltså kaffebryggaren. termen iskaffe är ganska stor, så jag vet inte om du syftar på en islatte eller en is pour over. Är det islatte utan socker, ja, då är det iskaffe. Men är det socker och grejer i, då är det cold brew. Men du kanske föredrar en, eftersom du var inne på en Iced V60 eller vad vi nu ska kalla det för. Precis, jag föredrar en iced pour over. Favoritursprung? Colombia just nu. Vilket råd skulle du vilja gå tillbaka att ge dig själv när du började med kaffe? Ta kontakt med fler människor online. Gevalia eller Zoegas? Gevalia. Cappuccino eller latte? Cappuccino. V60 eller Kalita? V60. Vilken vana önskar du att du hade? Att jag gick upp klockan 5 på morgonen varje dag. Det är bara att ställa alarmet. Exakt. Från vilket rosteri dricker du helst kaffe? Nu är det ju lite fusk om du säger April, även om det är det. Du får bjuda på en drop till någon annan. Jag är lite biased om jag skulle säga April. Så jag säger ett annat rosteri just nu. Det skulle nog faktiskt vara La Cabra. Om du skulle skriva en bok om annat än kaffe, vad skulle den handla om? Den skulle nog handla om musikproduktion. Vilket är det bästa rådet du har fått? Gästen kommer alltid först. Stockholm eller Köpenhamn? Köpenhamn. AIK eller Djurgården? Så jag kollar inte på fotboll alls, men Djurgården säger vi det. Alltså jag kollar inte på sport alls, så jag har ingen koll. Vad gör dig mest irriterad? Folk som hostar rakt ut utan att hålla för. Lite pandemiskadad. Nej, innan pandemin också. Det blev värre under pandemin. Har du bockat av besök på kaffefarm från din bucketlist? Nej, det har jag inte. Det är en av mina största mål i närtid. Vart skulle du helst åka? Så ska vi åka till Sydamerika faktiskt, bara för att det finns så många länder som korsar varandra. Det hade varit kul att åka till Etiopien och Kenya också, men det vore häftigare att se de stora kontrasterna från flera kaffeproducerande länder. Ja, 100%, jag håller med. Jag har inte heller kryssat av det på min bucketlistan. Det kommer. Ja, så När det småningom. kommer till kaffedrinkar, med eller utan alkohol? Med alkohol. Favorit? Alltså, det är väl en espresso tonic, tror jag, med en riktig espresso i. Jag är inte expert på kaffedrinkar, men jag har fått smaka några stycken. Film eller tv-serier? Film. Favoritgenre? Det är nog faktiskt så här, superhjältefilmer. Marvel. Vilken är din favoritsuperhjälte? Oj, vad svårt. Spider-Man. Vilken sak kan du inte vara utan? Kaffe. Hur många koppar kaffe blir det på en dag? Det blir väl ungefär 5 om man kombinerar espresso och brygg. Har du någon dålig vana? Jag snarkar skithögt. Favoritresemål?
Barcelona. Om du inte jobbade med kaffe, vad skulle du jobba med då? Då hade jag faktiskt kunnat vara en ingenjör. För det var det jag pluggade i gymnasiet, naturvetenskapliga programmet. Ja. Så jag hade glidit in på det spåret. Ja. Finns det fler dörrar än jul i världen?